Kvarteret Valkyria 9, Helsinggatan 14-16 i Kungliga huvudstaden. Det här huset byggdes för ordningsamma arbetare och företrädelsevis faktiskt för ensamstående mödrar med många barn. Det var en stiftelse som låg bakom det. Och hit flyttar den blott ettårige Lasse Lönndahl med sin familj 1929. Det var många som skulle få plats i den här lilla iskalla tvårumslägenheten. Naturligtvis mamma Sally, stora syster Maj, storbror Olle, storbror Pelle, lille Lars. Och var det helg, då var ofta mormor Alma på besök. Sex personer i tvårum och kök. ...1935 börjar Lasse här på Matteusskolan och något av det första han får lära sig naturligtvis hur viktigt det är med rim i sång och poesi. Fotograf Roland, kan du assistera mig lite så ska vi framföra en dikt från Lasses klassrum. Lilla vita lammet går på den gröna renen och bror Pelle stilla står på den stora stenen. Tack så mycket, Roland. När Larsen börjar i Stockholms gosskör, ja då får han rimma så det fladdrar i sjömanskostymen. Om man är minst av tre bröder kan man ibland få vara med om märkliga saker. För ibland händer att ens två storbrorsor vill hångla. Gudskelov inte med varandra, men med de där snygga tjejerna som de har fått med sig hem till lägenheten på Helsinggatan. Och är det något som de två storbröderna Olle och Pelle inte vill, så är det att lillebrorsan Lasse, som ju inte fattar speciellt mycket, ska vara där och glo när storbröderna hånglar, alltså inte med varandra, men med två snygga tjejer. Och storbröderna Olle och Pelle skickar då iväg lillebrorsan Lasse på bio. Och biografen låg på Vanadisvägen 24. Det var här nere i den här lokalen som Lasse tvingades se genom inte bara 7:15 föreställningen utan även 9:15 föreställningen av bland annat den här filmen. Ta det en gång till.